us. Lilla mamma, hon växte till large från små. Strax innan julomgång i åttan slutade hon i sin klass. Det gick ett rykte att hon blivit sjuk, men ingen visste riktigt. Sandras lilla mamma födde Sandra mellan två program. Men de som Sandra börjar vandra, och var första lågan bara sen så kröp fram. Glöm aldrig bort, varje nytt liv är ett oskrivet blad.